Så där, nu har vi gått live. Det är nice. Jag är sugen på chips. Du har ju. Sådär. Det är noll tittar om mycket. Det är synd om oss. Vi vill inte spela lite Fortnite då. Så det blir nice. Vi tänker inte spela någonting. Vad ska vi köra då, Malte? Solo 50. Okej. Solo 50. Ja. Varför ligger det alltid på dina? Jag vet inte. Tjena Lukas! Lukas kollar på streamen. Har du skrivit mitt namn? Va? Ah! Ah, jag kommer inte! Lukas, swisha mig! Swisha Kim 10 kronor. Swisha mig massa money. Kim vill bli rik. Jag vill bli rik! Tack, är du busschaufför? Ja. Swisha mig massa pengar. Så. Vi börjar lagga lite. Hur är det? Jäklar. Shit, vad långt det är till cirkeln. Vadå? Typ vuxen. Jag brukar ramla så här. Jag brukar inte det. Du är snygg. Oh my gosh! Är det du som kollar nu? Nej. Ni såg det tre. Nu är det fyra. Har du sett det? Nej. Jag låter dem komma. Lika. Sup, bro. Sup. Va? Lull, kolla. Han är king. Jag vet, Lukas, han ska hålla tyst. Han kan prata ganska tyst.
fick en rift. Men någon som tog en rift så kom jag med den. Nice, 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 nice. Det var en som var mitt i dag. Vi ringer Lulesa. Hallå? Hallå. Kollar du på streamen? Ja. Har du notiser på mig eller? Ja. Har du notiser på mig? Ja. Jaha, det visste inte jag. Kim? Ja? Stäng av privatgruppen. Ja, just det. Det var vem som ringde. Jag glömde. Sorry. Du kan ju inte skriva med varandra i chatten på live. Nej, jag kan inte. Jag säger. Laggar den när jag pratar? Nej, men skärmen laggar. Jag vet, jag måste skaffa en bättre dator. Ja, men laggar inte när du pratar. Okej. Ja, hej då. Hej då. Ja. Nej, fel håll. Attans. Det där var onödigt. Rift to go. Det där var onödigt.
ska ta den här. Det är vi shotgun. Let's go. Jag bollar. Vem är det som tittar? Thank you.
de sova över där? Ja. Vill du skriva eller spela? Det känns inte som att få det. Varför? Jag sa ju det. Lätt så. Det är men de ska ju. Vilken ska köra nu snart? Jag kommer fram. Jag är på. Ska du gå ner? Nej, jag ska gå på toa. Men du går ner, ta med hit och den här kommer så. Inte kisen någon jag. Så nu är det jag som kör. Jag vet att den kändes väldigt mjuk. Den kändes väldigt mjuk. Sorry för ljudet! Magnus, som kolla en. Det är så kul eller lugnt. Nej, det tror jag inte. Knappast. Skriv i chatten vem det är. Om ni kan. Okej, när du var på toa. Ja. Jag har inte sett vem, men det var någon som swishade 10 kronor. Nej. Jo. Jo, 10 kronor. Nej. Jo. Hur då? Jag har ju skrivit vänta, vem är det? Ah, okej. Okay. Vem var det? Alex är det. Hej Alex! Melke ska sova över här. Jag tänker göra detta mot Alex. Detta är mot dig Alex. Är på kräftskiva, kan inte spela. OK! Ja, kräftskiva nu. Okej. Okay. Han skriver det. Är på kräftskiva? Okej, jag tycker inte det är konstigt. Vi kommer ha våran ännu senare. Kim bara fått Lexus. Va? Vi kommer ha våran kräftskiva ännu senare. Ja. Jag var en shotgun. Ja, jag har en shotgun. Swisha mig 10 kronor!
Ja, all swish kommer gå till V-Bucks. Kim, du kan inte köpa. Få titta nu. Wow! Kim, oh my gosh. Okej, hej då Alex. Kim, du kan inte köpa något. Oh, det var hemma. Kim, hur gör man så att din mus är så här snabbare? Nu då? Vad var det tryckt? Så, kolla vad snabbare den var nu. Man trycker neråt. Mm-hmm. Jag vill. Jag vill, men jag kan swish. Han var i alla fall snäll. Han vill. Jag vill. Ja, så händer det för mig också. Skrev du lite fel? Det är det alltid korrekt. Jag måste ha bort den här inne. Gör en säng så falls det. Va? Gör en säng. Ser man det? Vad ser man när man ser sängen? Välk mig foten. Jag vann matchen om jag ser. Jag försöker igen. Okej då. Tror man får sätta köpa. Är det ett äkta swish? Ja, det är äkta. Vem skrev det? Alex. Jag finner köpa. Det är äkta. Han kommer finner köpa. Kan du swisha igen? Ja, nu ska jag. Nej. Tror du jag skulle kunna baka bort här? Ja. Det skulle jag lätt kunna göra. Första. Det är två som tittar. Vilka är det? Va? Vilka är det? Du? Kolla, det är du. Nej. Nej, det var inte.
skin. Till vad? Det här var helt bra. Fick du Blockbuster? Ja, det fick jag. Vad heter jag? Ja, just den heter ju Blockbuster. Va? Varför heter den ens Blockbuster? Wow! Team är sponsrad av Cola. Wow! Det är inte. De skulle aldrig bli blivit sponsrad. Jag är så dålig! De ringde till Team och sa så här. Du är för dålig för att bli sponsrad, så vi kommer aldrig sponsra dig. Inte Hushan. Bra mörket sprängde han! Hur många kills fick du? Tre. Nej, två. Du har sett två då nu. Jag har sett en. Det får du erkänna, det är väl rätt skill ändå. Nej. Nej, men vad gör jag? Vad är han? Klicka på den nu. Inte scrolla. Allvarligt. Scrolla. Vad är han? Där. Han går neråt. Oj. Jag tror att han går. Märket ska jag lätta. Så, så. Jag undrar vem det är som tittar hela tiden. Är det Alex? Nej. Han säger. Jag måste dra. Jag fattar att det är någon som gillar granates. Vi kan köra lite solo sen. Vi kan göra kanske, vi kanske gör något bra. Nej. Bakom. Jag vet inte vad jag gör. Så har jag ingen material. Förresten. Det är liksom så. Vad mjukt det har blivit. Ska vi se. Shit! Tappa mobilen. Ja! Jag gick upp i TR. Det är nice. Tappa mig. Vänta, vänta. Jag har, är du TR 60? Vad är det för fancy golfboll? Om du undrar varför jag är så låg till så är det för att jag har varit i Spanien. Jag har varit i Spanien 2 veckor. Och jag är ännu lägre bara för att jag har varit i Idre och sen på Öland och sen jag i Spanien. Jag brukar inte göra uppdrag heller. Nej, inte jag heller. Jag är sämst på det. Det är tråkigt. Jag håller med dig. Kommer det andra luktar? Jag vet, det luktar jättekonstigt. Mm. Det är kontroll. Ja. Det ska jag köra på sen. Jag vann. Du fick en kill och knockade den. Jag fick 2 kills. Så kan vi sätta in den. Ska du köra? Nej, jag kan inte. Varför? För jag måste in här. Kan jag få ligga där på laddning. Ja, jag vill kolla om jag hittar en längre slott sen. Nu? Ja, du kan ju låna min. Ja, men det var det. Slåt inte. Inte.
för. Aj! Au! Ah! Jag sträckte min arm. Ah! Aj! Au! Jag har sånt. Aj! Jag sträckte min arm. Fan, nu fick jag swish. Aj! Jag sträckte min arm. Jag kan inte dra i min arm. Jag vet inte vad jag vet. Jag vet inte vad det här. Det går bra. Jag ska bara snacka. Kim, får jag säga fakta om dig? Va? Får jag säga pinsamma saker om dig? Nej. Okej, då gör jag det. Så jag vet typ inga pinsamma saker om dig. Ja. Jag ska se. Kolla där. Det var så mycket jag fick av krossen. Va? Så där mycket fick jag av krossen. Krossen? Mm. Så jag sålde. Ja. Jag har en sån. Jag ser. Jag vill se en riktig dans. Prosit! Kan jag välja sen ta tas tillbaka om du vet detta gamealt? Va? Vad är det sen som tas tillbaka om du vet detta gamealt? Heavy sniper, jag får aldrig den. Nej, du, jag tog SMG. SMG, vilken? Kom, det finns bara en SMG. P90. Ja, compact SMG. Mm. Ja, penix ska jag också sen hade snabbt. Men hittade vi bara, vi hittade den tre gånger. Alltså, varför snabbt den på mig? Oj, det var inte. Det var väldigt många friends, samt som jag nu. I think it not my friends. Why are you? Hjälp han! Han är nog död. Jag är ens dålig, tror jag. Kanske. Han tycker i alla fall skada. Men jag ser inget. Nej. Okej, han dog. Tragiskt. Vänta, jag kollar efter Nisland. Eller längre. Och du hittar inget svar. Ska jag pusha? Jag har chansen att pusha. Nej, jag är inte, tror jag.
massa. High kill game, yo! Med granatlanschor! Om du skulle ha sett, jag är bäst med granatlanschor. Kim, ser du all denna looten? All detta är mina kills. Från allt detta du ser här. Det kommer från mina kills. All denna looten. Jag använder min trogna här uppe. Jag gick med nedlanschen. Nej, det är inte. Men vi ska nu äta den. Nu? Ja. Så nu. Nu. Inte efter matchen. Nej. Liva. Vänta, jag... Jag vill bara säga att jag kommer till sig. Men du har fått kämpa. Jag har sett en. Jag har typ kämpa till fyra. Wow. Kommer in fler, kolla jag. Ja, där är det någon. Där, ser du? Ja! Ja! Vi kommer tillbaka snart, vänta. Vi startar en ny stream snart, okej? Okay.
sådär. Sen